en stallvlogg och jag är så taggad för att jag inte gjort stallvloggar på fett länge. Och jag älskar att stallvlogga. Alltså jag är ju och vlogga överhuvudtaget också. Men jag vloggade ju där när jag var i Baltic. Men det kändes typ inte som en riktig vlogg. För jag ville såhär, ja men vlogga hemifrån och bara dela med mig av mitt liv. Nej, men typ. Idag så är jag nästan frisk. Det är onsdag. Klockan är typ 11:50 någonting. Och jag har varit sjuk sedan i söndags. Så jag har alltså inte ridit med nästan sedan i lördags. Men igår så longerade jag dem. Så att de ändå fått röra på sig lite. Och sen har de gått ut i hagen typ hela dagarna. Och nu står de här och väntar på mig. Men jag ska i alla fall markarbeta dem idag. Så det ska jag gå bort och göra nu. Och jag ska börja med Fideli. Och notera att hästarna inte ridit sedan i lördags. Och jag longerade dem igår och båda två var galna. Wish me luck. Vi får hoppas att jag överlever så att jag kan fortsätta vlogga idag. Hej Fisan. Vad är det här för en uppsyn? Hej. Oj vilken läskig, usch. Fisan. Hej. Hej. Oj vad är det? Är det läskig? Oj. Ska jag ta in mig? Ska vi ta in mig nu? Fideli är superspänd för att jag har ställt kamerastativet här nu framför henne. Jag håller på att ställa upp det, det är därför jag typ... Oj, vinglar lite kanske. Och hon Fideliade, det är så att det är när hon så låter. Ja, hon bajsar till hon får sig spänn. Men jag tänkte kolla här, hennes bruna mule. Hon hade hovstragen här häromdagen. Och då var hon lite jobbig kanske. Så fick hon så här slicksten, så hon är fortfarande helt brun av mulen. Och där var slut. Kolla, äcklig. Ja, det är bajs. Usch, vad läskigt. Men jag tänkte att det här, det ska få vara... Jag tänker inte lägga in massa musik och grejer. Jag tänker att det ska bli så här... Ni får bara följa med mig på... Ja, nu när jag är ute i stallet. Jag tänker att jag ska lägga in massa fancy musik och typ så här redigera massor. Så... Idag får ni bara se hur det ser ut när jag är ute i stallet helt enkelt. Ja, hon har ju som sagt och inte ridit sen i lördag, så då blir hon typ där. Nästan förvånad över att hon inte är vildare. Vadå? Fisan. Just det, by the way, i min... Vad är det? I min Baltic-vlogg, så... Alltså när jag åkte mot Baltic så sa jag att man nästan skulle stå i två olika stallar. Vilket de inte gjorde då när vi kom fram. För att egentligen så är det så att Fideli, hon hoppar inte internationellt. Så att hon ser på det, de får inte hoppa internationellt. Men alla är det på nu, vilket gjorde att han hoppar internationella klasser. Men... Då ska de egentligen stå i olika stallar. Alla ska stå i ett internationellt FI-stall. Och Fideli ska stå i ett vanligt stall, om jag ska säga då. Men när vi kom fram så var det inte så. Helt ens vet jag inte varför. Men Baltic har lite specialregler. Jag kan tänka mig att det typ är en av specialreglerna. Att de kanske bara... Ja, någon lär hästarna stå tillsammans helt enkelt. Fast samtidigt så var det flera stallare. Passen igen. Och det här ser inte ljust ut för ridpasset idag. Nej, men så att det var så att båda mina hästar stod ändå i inhängrade stallar. Det var många stallar som inte var inhängrade. Så, ja, det var lite konstigt faktiskt. Men det var ju skönt att hon också fick stå inhängnet och först kändes det lite så extra säkert. Så det gjorde ju ingenting, om du säger det. Alltså, med hästen. Fisen, vad gör du? Nej, jag ska plocka upp en nu, bajs här. Nej, Anna. Nej, men jag ska få markarbeta dem idag och jag har hittat lite inspiration på en app. Och det är ingen app som är ute än, så jag kommer inte säga något mer. Men jag hittat lite inspiration på en app som jag är testare för. Och jag ska köra den övningen idag. Och då kommer det vara så att jag ställer bara upp ett räcke i mitten av ridhuset. Och så kommer jag hoppa det på 8 och hoppa snett. Och så tar man upp det, drar ut markbommarna och sådär. Så jag ska båda hästarna få göra idag, för jag tror att det kan vara väldigt bra för dem båda. Och... Ja, du får ju hoppa av dem. De kommer hoppa jättehögt över det inre, för jag tänkte att vi kanske inte tar någon grind eller något lite läskigt under kanske. Kolla på dem, de kommer helt vild. Ja, jag ska börja borsta henne nu. Nej, vänta, vet ni vad jag ska göra? Hon hade ju som sagt hovslagen här för några dagar sedan. Och hon har ju sina specialsulor.
Så då ser ni här att det slicker ut en flärp, för hon har ju såhär silikon. Hon har gummiplattor och så har hon såhär silikon under dem, som typ gör såhär själva stötdämpningen. Och det här silikonet, det rinner lätt ut när det typ såhär börjar stelna. Så jag ska klippa av det där. Nu ska se. Här ser ni hennes små gummiplattor. Jag vet inte hur bra ni ser dem, men om man jämför, hon har inte det på bakhovan och där ser det ut sådär, ja. Jag försökte bara visa lite. Men jag ska i alla fall börja borsta henne nu. Och ja, jag drar den här lite närmare så jag kan fortsätta prata. Så ska vi börja med att klippa av flärparna då. Hörru, lukar det. Ibland är jag rädd för saxar, men det är bara ibland. Så jag vet faktiskt inte hur det kommer gå, för hon är ganska spänd idag. Så det känns som att hon kan vara rädd för saxarna idag. Fise! Men nu bajsar hon en tredje gång, hon har stått på gången i typ 3 minuter. Jag förstår inte. Okej, okay, det här kanske är jättefarligt nu, älskling. Oj, riktigt! Så, en choklad. Alltså Fidelin, hon blir lätt så här lite fixig också om man tar in henne på dagen och rider, för följer man inte hennes rutiner. För att ofta så tar jag in dem efter mellis när jag kommer från skolan och rider. Så nu när klockan bara är 2 och hon inte är till mellis, det är alltså att det blir mörkt ute, då följer inte jag hennes rutiner. Och då blir hon väl egentligen ännu mer stissig också. Fisen! Så, då flyttar vi bort det här stativet. Så, där får det stå. Herregud. Nu är det lite hästar ute i hagarna där ute som springer, och det gör inte heller saken bättre, kan jag säga. Det gör verkligen inte saken bättre. Och det är inte bra. Hur är det? Hörru. Så när jag satt på mig hjälm och stövlar och jag ska sätta på mig sporrar och jag ska tränsa Fideli och gå bort med hos jävla spänd, så jag tror inte jag kan få det på film. Tjoho, en till voice-over-video, och just nu ser ni här att jag rider på Fideli och jag håller på att rida fram henne. Så här travar jag fram. Och jag måste säga, hon var oväntat lugn det här ridpasset. Jag trodde att hon skulle vara helt crazy, men hon var bara lite crazy. Men hon var faktiskt inte alls så galen som jag trodde att hon skulle vara. Efter att jag hade börjat, eller efter att jag ridde fram en stund, så började vi hoppa lite på ett räcke på rakt spår. Och hon luftade ganska bra på det där ändå. Men hon drar lite efter, så jag försökte få tillbaka henne. Men det gick ju inte riktigt alla gånger, så här gör jag en halt med hjälp av väggen för att jag inte får tillbaka henne. Och sen började jag med själva övningen, som då var att hoppa det här räcket på en 8 och hoppa det snett då. Ja, ungefär så. Och så gjorde jag det några gånger och så tog vi upp det, ja, lite sådär. Hon hoppade igenom den här väldigt, väldigt fint och jag får tillbaka henne mycket bättre, även om jag gör halt några gånger efter det där faktiskt. Här tror jag att vi tog upp det lite. Och där ser jag att hon drar lite mer med efter. Så det gjorde en halt med hjälp av väggen, för att jag liksom inte drar så mycket igen, för hon kan bli ganska stark. Och så fattar jag en ny galopp och kör på direkt. Då hoppar hon häkt över.
Här ser det ut så att vi har tagit upp hindren ytterligare lite till. Och just det, ni ser ju att det står en serie där bakom. Och den stod uppe i ridhuset när vi kom dit. Och jag hoppade med Nalle sen, men inte någonting med Fideli. För att jag tyckte inte att det riktigt passade in i vad hon skulle göra idag. Men här ser vi att jag börjar få tillbaka henne väldigt fint. Och där tog jag lite så här ful språng. Men jag börjar få tillbaka henne väldigt fint här. Vi gjorde även det här till en oxer och hoppade på en åtta några gånger. Men tänkte det var ungefär samma sak. Så jag tar inte med det. Då kommer den här vloggen bli väldigt lång. Men ni sitter i alla fall och travar fram på Nalle. Och nu galopperar jag fram. Haha. Magin med iMovie. Nej, men här hoppar jag fram honom. Och jag tycker att han blev så här lite för... Ja, det syns inte nu. Men han blev lite på. Han blev så lite dragig och sprang lite efter hindren. Så jag fick inte tillbaka honom så som jag önskade. Så då hoppade vi igenom den här serien. Och vi har det väldigt, väldigt kort här mellan bommarna. Just så att han ska sätta sig. Och han behöver verkligen komma tillbaka och backa av. Så vi har knappt 2,5 meter. Jag vet, det är jättekort. Mellan varje bom. Och sen så längde vi lite... Nu ska vi se. Ja, här har vi fortfarande samma avstånd. Men sen längde vi lite. När vi tog upp hindret så lite mer. Så här har vi längd till ungefär strax över 2,5 meter. Och det är fortfarande väldigt kort. För en D-pony. Och här blev det lite fail in. Han bröt av till trav för att jag hade väl inte benen om ordentligt. Han hade... Nej vänta, nu ska vi se. Jo, det här var hans lätta varv. Höger varv alltså. Och sen det här i vänster varv som jag lider i nu. Det hade han mycket svårare för. Så där var han i och klonkade lite och rev någon gång. Och han bara sprang igenom den. Men han backade av mycket finare när vi hade tagit upp det in. Sen var han jätteduktig. Sen fick även alla göra samma övning som Fideli och hoppa räcket på en 8. Och då hade han backat av mycket mer efter den övningen. Så han var så fin, verkligen. Alltså han var sjukt fin. Alltså jag är så himla himla nöjd med honom. Så nu är jag riktigt taggad inför lördag och söndag när vi åker till Borås och hoppar 2 mils för B ska han aldrig gå. Och så avslutar jag med att ta det på rakspår för att se om han hade backat av någonting. Och det hade han absolut. Så nu tillbaka till vanliga vloggen. Nu står jag här, jag rider på båda hästarna. Och båda två är faktiskt väldigt, väldigt fina. För det livar mycket lugnare än vad jag trodde. Och nu står jag här och jag ska tvätta Nalles svans. Så ska jag även tvätta Fidelis svans. Och i samarbete med Tabby Clip så ska jag visa lite produkter som jag brukar använda när jag tvättar deras svansar. Och till en början då så har jag det här schampot. Green Squeaky Clean Shampoo. Det luktar väldigt gott. Alltså det luktar någon frukt. Jag vet inte vilken frukt det luktar, men det luktar jättegott. Och sen så har jag även det här Blinded by the White. Och det använder jag på de här fläckarna där det är så här riktigt skitigt. Och alltså det är så här bajsslingor typ. Och då lägger jag på den här ofta flera gånger. Då lägger jag först på den här med lite schampo. Då brukar jag göra det typ hela svansen. Och sen så egentligen så brukar jag använda balsam också. Men balsam är slut. Så då lägger jag bara på den här efter. Och sen så lägger jag lite produkter också. Och då låter jag det här sitta kvar. Och det som är så bra med de här det är att de är helt ekologiska. Det finns alltså så inget skit i dem. Det finns inget så här dålig kemikalie i dem. Och därför gör det ingenting om man typ skulle åka lämna det här lite i svansen. Alltså man ska ju såklart skölja ur det. Men om det är någonting som inte åker ur så blir det inte här kliigt och sådär. Så det är helt ekologiskt. Och om ni undrar varför jag handskar på mig så är det för att hans svans är jätteäcklig. Och bajsig. Här har jag min fina blandning av shampoo och Blinded by the White. Som jag nu ska tvätta Nalles svans med.
klar med alldeles svans, eller själva tvättningen i alla fall. Så nu så ska jag gå in och använda lite produkter i den och även lägga in lite mer Bang & Body White. Nu har mamma gått ut och ska tvätta Fidelisans, och den enda skillnaden med hennes sans är att man får tvätta två gånger för att hon är sjukt tjock sans, så man får liksom inte med allt. Men nu står jag i alla fall inne i stallet. Jag ska använda produkterna, eller ska visa er produkterna som jag använder efter att jag har tvättat sansen. Och jag använder först och främst en borste, en sån här svans/manborste. Jag använder till typ allt, så jag borstar igenom svansen med. Använder även Blinded by the White igen, för att då lägga på de äckliga slingorna som behöver bli lite vita igen. Och sist men inte minst använder jag någonting som heter Moisture Maniac. Och det är väl lite, det är typ inte riktigt pälsglans, men typ, eller jo, den blir typ glansig, men och reder ut svansen ganska bra, men det gör även den här shampoot väldigt bra sig själv. Så den använder jag nu. Nu låter det lite här bakom, men det är för att mamma då tvättar Fisens svans. Och då börjar jag med att lägga i lite Blinded by the White. Och nu är faktiskt hans svans ganska ren, för den blev ganska ren den här tvätten, för den har varit skitig, om vi säger så. Så, och så bara gnuggar jag in det med fingrarna. Ja, det var den där bajsiga delen. Lite i topparna blir alltid så skitigt äckligt också, eftersom att det är så nära marken. Och nu när det är lerigt ute också, så det är lite äckligt där. Va? Och när jag har använt den så brukar jag, nu får jag sätta av mina händer, det brukar jag faktiskt göra. Ja, och nu så använder jag den här Moisture Maniac, och den typ dränker jag svansen i. Så att den blir glansig och len och fin. Och nu så borstar jag bara ut hela svansen. Och sen så brukar jag fläta den, för att ofta när jag sätter svansen så åker vi antingen på träning eller tävling. Men nu, idag är det onsdag, vi åker inte på tävling förrän på fredag. Så idag så kommer jag bara borsta ut svansen och sen låta den vara. Och så här ser nu svansen ut när den är blöt, men den är klar. Så ni ser, den är ändå ganska vit och fin. Med tanke på hur skitig den var innan. Men nu är svansen fin. Nu är redo på tävling. Så nu ska jag mocka till fristad, men jag har faktiskt aldrig sett min mocka. Så jag ska köra en liten speed på den här. Det får väl bli någon ful musik eller något. Men vi kör en liten speed på det här, så får ni se när jag mockar för Didis box. Nu är det dags för att göra hinka. Can we get away with me? Can we get away with me? Can we get away, get away, get away, get away, get away? Nu ska jag höra på. Igen, och allting i stallet är klart. Vi har tvättat svansar, jag har markarbetat två hästar, vi har mockat, gjort vatten, mat, allting. Så allting är klart nu. Och klockan är 20:06. Miraken! Kanske är för att jag då är i skolan, eller kanske därför jag är klar så tidigt. Så tack för att ni har kollat, så ses vi i nästa video. Hejdå!